Då rullar vi vidare mot Kirkenäs. Det har varit en väldigt trevlig natt här. Vi har varit omgiven av renar som har gruntat och skramlat runder. Men det här har varit fint väder och myggfritt. Riktigt mysigt. Så nu kör vi. Ja, då tankar vi Finland nu då. Innan vi kör över gränsen till Norge. För här är det trots allt billigare. Intressant mataffär här precis vid gränsen. Här är liksom allt nödvändigt på samma ställe. Vi har hjälmar och så har vi lite grönsaker. Lite souvenir om. Och så var det gott om leksaker också som vissa fick behov på, förstår jag. Vad är det för något då? Jag vet inte. Var hittar den här? Fick ju bli ett nytt klistermärke här innan vi kör över gränsen nu. Finland. Fixar vi lunch. Utanför supermarket. Mac and cheese. Vad är det? Ja, mycket myggor säger jag. Jag har vågat fälla upp lite. Nu har vi råkat spendera väldigt mycket tid på en märklig supermarket vid gränsen mellan Norge och Finland. Lite inhandling och ompackning av grejer. Och så får vi blanda lite kaffe så det går bra att köra sen. Om man är klädd om handen kan man ju torka sig på fönstret. Ja, bussen är trevlig men jag hade nog gärna bytt. Välkommen till Norge. Vägskyltarna är röd och vita istället för röd och gula. Det är fortfarande regn tyvärr. Ja, det är väldigt rätt sagt. Och så en liten tunnel. Är inte Arlingen så glad? Nej, tycker inte om tunnlar. Tunnel. Var det? Jag till och med snöjs igen. Tunnel! Jag ser ljuset! Då är vi vid gränsen Norge-Ryssland. Vi ska inte in i Ryssland. Vi är på norska sidan. Vi ska bara glo lite. Vi får snart inte filma längre. Nej. Oj, vad det guppar. Där bak är Ryssland. Jag vill åka igenom tunneln! Mami, ja. Följ efter mig! Vill du komma upp? Det är vägarbete i Norge också, med röd ljus. Men det är en vacker utsikt, eller vad? Var det fint, Siri?